om sig bättre när man har någon att ta hand om sig för. En tjej till exempel. Borsta tänderna till exempel. Det går bra utan att till exempel borsta tänderna eller duscha för sin egen skull. Men det blir alltid bättre om man gör det för någon annan. Om det är en bra person mår man bra bara av det. Och sen kan ju den personen också hjälpa till. Jag ska inte rädda världen, bara min egen.